Hej. Vem är du? Jag heter Akira. Vad ska du göra för oss här? Idag ska jag dansa popping. Okej. Okay. Varför robotdans? För just popping? För att jag får utlopp för det. Ja, allt. Härligt. Ja, det är bara att köra igång. Scenen är din. Tack. Varsågod. Nu börjar det svänga här. Till och med jag tycker att det är bra. Tack. Och du har charmen framförallt. Jag tycker det är strålande. Vad tycker du, Johan? Ja, jag tycker också att du är helt makalös. Tack så mycket. Ja, det är bara att rösta. Grym timing, fantastisk utstrålning. Jag tycker det här är strålande. My man in Amsterdam!